Oj, julipocka här hörni. Oj, det var jobbigt. Nu har jag tomten åkt barkcykel hela vägen ner från Göteborg. Och nu förstår ni, nu är jag nästan framme i Malmö. Titta, Åkarp. Det är bara en kilometer kvar till Malmö hörni. Men jag ska säga, Hallandsåsen, oj vad det gick fort där. Fantastiskt, tomten aldrig mer åkt så fort. Helt fantastiskt. Nu går vi in till Malmö och ser hur vi hittar tomtemor där inne. Häng med, julipocka här igen. Och nu är vi inne i centralen i Malmö. Och jag går och letar efter en tomtemor här. Jag ska fråga några om de kan ha sett henne. Hänger ni med här nu? Vi frågar henne. Hej, moj, julipocka här. Har ni sett tomtemor kanske här? Ja, jag hörde faktiskt att hon skulle till Turning Torso. Så det är nog där vi ska leta. Turning Torso. Turning Torso. Och vi får leta efter det. Häng med mig, kom igen. Oj. Hörni, nu har jag hittat Turning Torso. Jättefint hus. Titta här kan ni se. Titta. Jättestort. Oj. Det går hela vägen till himlen. Men vet ni vad? Tomten får inte gå in. Vet inte vad jag ska göra nu. Men vänta. Det ringer. Det ringer på tipsprommer. Telefonen. 26. Ja, hallå? Tomten? Ja, okej. Vet ni vad? Tomtemor syns. Vi hittat henne på en terminal i stan här. Jag måste sticka fort som bara den. Häng med nu, kom igen. Nu är julipocka på terminalen här i Malmö. Nu ska vi fråga här och se. Hej, tomtemor här. Hej, har du sett tomtemor här någonstans? Nej, hon har precis åkt härifrån. Hon hoppade in i en lastbil. Nej, vart åker bilen någonstans? Jag tror den gick till Jönköping faktiskt. Gör perkele, satan! Måste till Jönköping! Oj. Får jag låna din skateboard? Absolut, ta den bara. Jag tar skateboarden till Jönköping. Då tar vi. Och ni åker till julstugan nu, så åker jag till Jönköping. Oj! Hallå! Du måste dra ett namn. 2 stycken namn nu inför Nordicons julkalenderlottning. Ska vi se här. Då har vi nummer 502 Agneta Järnqvist. Grattis Agneta! Och 441 Inge Wahlberg. Grattis Inge, nu ringer in till Nordicon direkt och så får ni en julklapp här. Hej då!